Har ni någonsin tänkt på att ni ska börja jobba i en mack? Va? Kanske ett första jobb? Ni kanske har ärvt en mack som jag har gjort från någon gammal släkting som har dött? Hur som helst ska jag lära er allt idag hur man äger en mack. För jag har den bästa macken i hela öknen. Det här är Gas Station Simulator. Och i det här så arbetar man sig smått upp till att bli den bästa macken i hela universum. Och här kommer min trogna arbetare Maciek. Han ska tanka polisens bil. Gud vad bra du tankar. Och här står jag i kassan inne på macken och skrubbar och blippar. Åh, glass. Målet idag är i alla fall att kunna uppgradera jättemycket så att vi kan liksom nästan dubblera inkomstkällan. Vi skulle kunna bygga en till parkeringsplats som gör att det, då kommer det in fler kunder till macken. Vi skulle kunna sätta dit en till fuel dispenser så vi får dubbla bensinutsprutningen. Men vi är inte där än, för jag har bara 172 spänn, så vi måste absolut jobba till att få ihop ett kapital först. Så här har vi en trasig bil till exempel. Vi har två däck att byta ut och en backspegel. Och här är det superkraschad spegel, så vi måste plocka bort den, sätta dit den här. Ja, ni fattar. Vi måste ta det här däcket, trycka dit, ta bort det gamla jättesunkiga däcket, sätta dit det nya som är runt. Och efter två däck och en backspegel så har vi fått 145 spänn. Tackar, tackar. Men nu är det så att min arbetare, han är bara här på dagtid. Så nu på natten så måste jag sköta allting själv. Men det kommer jag ordna. Det är fan lugnt. Hur mycket har vi nu? 331. Ja, men det är bra. Måste ha mer fuel. Då förlorar vi pengar. Oh, nej. Fuel supply. Order. Not enough money. Hur mycket kostar det här då? 225 för 100 liter. Du får ta det här då. Fan, det försvann alla pengar. Det är inte nog med det. Det är någon som har ritat en bajskorv på väggen här också. Nu är det helt slut på bensin. Så nu måste jag få in den här. Jag kanske inte ser, men det är en bil som kommer här. Och den här bilen kommer rädda min mack. För den kommer nämligen att fästa en slang in till den här bränsletanken. Så! Pumpa in bensin, tack. Så har vi en till bil här. Det är bara... Ja, det var ett däck. Gud vad bra. Det här fixar vi snabbt. Ett däck kostar 30 spänn, by the way. Och vad får jag för det här arbetet då? Bara för ett däck. 50. Så jag tjänar 20 spänn per däck. Det är jättelite. Åh nej. Åh nej, åh nej, åh nej. Inte ni igen. Partybussen. Oh my god, det här är i och för sig bra för affärerna. Men jag tror att nu måste jag verkligen anställa den här snubben igen. Fan, här, nattetid, så. Och så tar vi handle register, så. Oh my god, kom hit du ditt gamla skithål. Hjälp mig med kunderna. Åh nej, de kommer nu. De störiga jävla turisterna. Ja, här kommer han, Maciek. Åh, fy fan vad bra. Åh, skönt att jag slipper den här kön alltså. Nej, fy. Och skita ner också, sånt helvete. Ja, nu har jag ju 654 spänn, men jag måste ju fylla på bensin igen. Så vi tar en 200 liter den här gången. Och nu jäklar. De här kunderna som kom in nu, de gav mig ganska mycket pengar, så det var ändå bra. Och titta vad nöjda de är när de går tillbaka till partybussen. Och jag måste beställa fler däck. Så där försvann alla de pengarna. Drömmen här är ju att ha en arbetare på varje ställe. Så man slipper jobba så man kan gå i pension någon gång. Okej, nu ska vi fylla på hyllorna. Då blir det mer glass till alla. Mer cigaretter till alla. Och mer läsk till alla. Så, nu jäklar. Nu har vi fyllt på. Nu borde jag ha det mesta populära som går att köpa i min fina butik. Och folk vill ha glass för det. Det är varmt i öknen. Men vad fan, en till parkeringsplats kanske vore någonting. För nu är det ändå tre bilar här. Det borde kunna komma in fler. Inga däck kvar. Nej men åh, kommer förlora ännu mer pengar på det. Och den här ska byta ett däck. Alltid de jävla däcken som fattas. Har jag råd med 6 stycken däck då? Ja, det hade jag. Då får du vänta, min unge dam. Får vänta på däcken. Jävla däckleverans kommer här. Förstör hela min dag. Det här blir 39,27, tack. Och här står du och tickar pengar fast det inte kommer någon kund. Käre kund, jag har nu dina däck här. Så där, må Björn Skifstad i bi på din resa. Ha det bra, hej då. Oh, nu händer någonting. Achievement unlocked token. Oj, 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 jag har gått upp i level. Ja, men vad hände då egentligen? Hände inte ett skit, jag fick en snygg skylt. Den var ju fet. 750 spänn skulle jag vilja ha för att få en andra fuel dispenser. Jag tror att det är värt det. För det känner man alltså ganska bra på ändå. Och jag är snart där, det är bara 100 spänn kvar. Och nu har jag satt min anställde på att han ska fixa bilar här också. Och det är rätt skönt att slippa det, för det är skitdrygt. Nu måste jag beställa mer däck så det kommer förlora ännu mer pengar. Ska ta 8 däck.
260 spänn. Ja, vi tar det. Då har jag däck i alla fall, så kan han stå där och laga bilar till förbandelse. Så kan jag ta de här enklare grejerna som att tanka bilar och betala i kassan. Det där fick jag bra för. Nu har jag har ju nästan pengarna igen nu. 687. Fan, we're almost there, guys! Almost there, som den här gamla Disney-filmen sa. Kom sig däcken! Ska vi lasta på er på hyllan? Fan, vill plocka bort alla de här grejerna också. Det är fullt med ett gammalt band här som har spelat på den här plattan. Lite i vägen när jag ska springa fram och tillbaka. Hörru, du är i vägen nu. Skitlastbil. Okej, men det här tror jag är värt. Nu har jag köpt massa däck och han får stå här och ticka. Fan vad han är dyr. Han har kostat ett däck redan. Kostar 30 spänn. Jag borde ta han bara när jag behöver han egentligen. Men nu har jag, fan, jag har pengar nu. Jag har pengarna. Okej, vi kör en fuel dispenser då. Puff. Så. Då har vi två stycken. Då kan vi tanka dubbelt så många bilar. Vilket jag också måste tanka på dubbelt så mycket bensin till det. Men nej, det kommer gå bra. Jag ska bara tvätta dina kakor här med min svamp. Så, nu är de rena. Och sen är det snart klart här, vänta. Där, 11,77, tack. Tackar. Så där. Det gick jättesnabbt att få ihop pengar till att köpa bensin. Fuel supply, 200. Och det går som 460 spänn! Det har jag inte råd med. Ja, det är inte lågt än så länge med fuel, så det är nog... Det är nog lugnt. Och hur går det för dig då? Håller du på att laga någon bil eller tickar du bara pengar? Jävlar vad dyr du är. Så klickar av dig. Gå och vila nu. Ja. Spring och vila, Marsiek. Du kanske fick betalt där i och för sig. Och säger jag till sen när det kommer in någon bil som du behöver laga. Så, tanka den här bilen. Och nu kan du beställa mer bensin. Spännande va? Så. Och det var alla pengar slut. Hallå, Marsiek. Det står en bil här för fan. Nu får du komma hit igen. Repair cars. Marsiek, skynda dig! Måste laga bilar! Där var bensinen slut. Wow. Nej, nu. Nej, men vart är bensinbilen då? Där borta. Jag tror det så här man får göra egentligen. Jag får göra mycket av jobbet själv, men ibland så kan jag sätta dit den här jävla gubben på det. Men han tickar för mycket pengar för att det ska vara där jämnt. Så jag tycker faktiskt att man får för lite pengar för att byta däck. Här är det tre däck och två backspeglar. Och för det får jag 240 spänn. Fan, vad inte värt det. En till parkeringsplats kanske då. Pop! Det blir skitbra. Nu har vi två parkeringsplatser, två pumpar. Och med fler parkeringsplatser... Fan vad ni krockar. Med fler parkeringsplatser så innebär det att det kommer komma in fler kunder och köpa grejer av mig. Men också, det innebär ju också att jag måste köpa in mer grejer. Mer godis, mer... alkohol med allt. Men, jag kom på också. Mer kunder innebär jag fler besök på toaletterna. Och där tror jag också jag tjänar pengar faktiskt. Jag har inte tänkt på det, jag har ju toa utanför. Och folk går in dit och jag tror att de betalar för att gå in dit. Toilet, 250 spänn. Kommer vi uppgradera en till sån kanske? Går det? Här har det. Och det hade jag. Okej, då har vi två toaletter. Och 73 spänn på fickan. Jag har spenderat mina pengar vist, tycker jag. Okej, nu ska jag försöka fylla på allting som saknas. Och det är väl inte det roligaste att titta på. Men jag måste bara berätta att jag gör det. Jag gör massa saker som jag inte visar upp. Och så här kul är det. Klick, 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 klick. Så, där var pengarna slut igen. Men nu har jag i alla fall nya produkter. Och de produkterna måste jag vänta på tills det kommer en lastbil. Fan vad jag är skicklig på kassan! Jävlar, vilket flow! Kolla det här. Skörsblipp, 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 skörsblipp. Aha! 15 spänn! Tackar. Och så är det dags att fylla på bränsle igen i tanken. Jaha, får jag spara ihop till det då? Och här står du och tickar pengar, ditt lilla miffo. Om man nu får kalla dig för det. Det får jag väl. Gå och lägg dig igen. Han står där och bara... Han säger inte till att det inte är någon kund där. Så det är svårt att hålla reda på han. Han kostar så mycket när han inte jobbar. Åh, titta så mycket glass jag får nu. Nu ska vi bara fylla på kassen här också. Eller hyllorna menar jag. Åh, massa tobak. Godis har inte fyllt på. Vad fan? Köpte inget godis. Och nu måste jag verkligen fylla på bränsle. Har jag råd med det då? Jag hoppas det. Kanske efter jag hjälpt den här bilen. Ett däck har jag också. Ja, det är precis vad du behöver byta. Åh, gud vad skönt. Det är mycket som man måste prioritera hela tiden. Även fast jag har köpt mer ställen så att folk kommer mer till mig. Så känns det som att jag ändå bara går runt och runt och runt i en cirkel utan att tjäna mer pengar. Vad gör jag för fel? Och där fick jag 140. Fan, vad dåligt betalt där på garaget. Jag undrar förresten
hur jag skulle kunna öppna upp en car wash. De måste kunna rusta upp det så att de ska tvätta sin bur. Jag skulle vilja göra det. Jag kan titta sen i datorn efter att jag tagit hand om den här jävla kassan. Det som är bra med spelet i alla fall, det finns alltid någonting att göra. Om det inte är att tanka bilar så är det att laga bilar eller sälja chips. Men det gör ju också att man bara zoom, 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 zoom springer fram och tillbaka med alla ställen. Så, nu har jag uppgraderat parking, toilet, fuel dispenser och bus stop har vi där. Så vi har alla i den kategorin. Vi börjar sälja tidningar kanske. Newspaper stand, vi tar en sån. Och sen också big car care stand. Har jag råd med det? Ja, det hade jag. Så här har vi nyhetstidningar. Och här har vi big car care stand. Åh, oh, jag hade ju köpt produkter i den. Ja. Nice. Där tror jag vi kan tjäna mycket mer än typ bara sälja läsk. För jag tror att om jag har produkter där, då kommer de köpa det. Oavsett ifall de behöver det inte. men jag kan fylla på med tidningar kanske. Delivery products, newspaper. Åh, här! Så vi tar de här dyra tidningarna. För det här kommer inte långt på, bara sälja godis. Det kanske det jag skulle gjort för att börja egentligen. Köpa dem in de här dyra produkterna. Kanske ska ta bort allt godis och bara köra sånt annat skit. Det skumma också med det här spelet, det är hur snabbt tiden går när man spelar. För nu har jag suttit och spelat in i 1 timme och 13 minuter. Jag har inte kommit någonstans. Jag har för fan inte gjort någonting. Någonting av nytta. Vad gör jag med mitt liv? 1 timme och 13, nu är det 14 minuter. Oh, och videon blir säkert 10 minuter när jag klipper bort allt. För det är så mycket dödtider här. Det är mycket sånt här. Bara sitta och blippa. Nu kommer tidningarna förresten. Välkommen tidningsleverans. Cerveza Kristall. Nu jäklar, nu ska vi sälja dyra grejer. Check this out, bro. Kolla, nyhetstidningar, sporttidningar, crossword puzzlers och sånt. Oj, jag fyllde allting med samma tidning. Kan jag göra det? Kan jag ta bort dem? Nej! Nej! Oh my god, måste jag köpa en till ställning då, eller? Måste jag en ställning per tidning? Jag kan ta en liten, liten hylla här. En liten hylla i hörnet så här så. Så sätter vi crossword puzzles och sportstar och some news och mer pussel. Åh! Oh! Du köpte första tidningen! 6,38 för 2 tidningar. Ja, alltså, if you build it, they will come är ju ett gammalt citat från en film. Och det stämmer väl. Om man har en butik och så har man varor där, då finns det alltid någon som vill köpa dem. Det finns aldrig något dåligt val av en butik. Bara dålig placering. Men här ute i öknen så finns det inte ett skit. Så de har ingen val. De bara, jag måste spendera någonting. Nu har jag kört i 7 timmar och stannat till vid den här macken. Så nu måste jag köpa någonting. Vad ska jag köpa då? Ja, men jag köper en tidning. Nu händer det någonting med datorn, tror jag. Upgrades. Ah, gas station 4. 1500. Då kan jag få car wash! Men vi måste samla ihop till de pengarna också. Wow, hur fan ska jag göra det? När allting går åt helt... Oj, jag måste fylla på bensin också. Mycket bensin har jag kvar då? Jag har 10 bara! Så nu får ni köpa tidningar, hörni, kära kunder. Och sådana där bilgrejer som jag har på hyllan här borta. Och sen har vi... Ha, men fan, du får hjälpa. Employee, kom hit och repair cars. Jag har däck till dig och allting. Det är påfyllt här, tror jag. Och snytan köper massa bilgrejer. Fan, det här blir en dyr affär för dig. Oj, jävla vad olja du köper. Och en till! Oh, 42 spänn! Tackar, tackar! Nu kan vi fylla på fuel här. Så, äntligen kan jag börja tanka bilarna som står och väntar här. Jag har 2 liter kvar. Åh, oh, det är så sjukt lite. Men nu måste jag nog sluta. Åh, jag kan sitta hur länge som helst och spela det här spelet. Det är så jävla roligt på något vis. Tack för att ni kollade. Tumma gärna upp videon. Prenumerera oss där. Och så får ni ha det jättebra. Vi hörs en annan gång. Hej då!